Vi ska lösa ekvationer. 9x plus 10 upphöjt till 2 är lika med 10 upphöjt till 3. Då vill jag ju skriva om den här. För det första, lösa ekvationen går ut på att få x ensamt. Men 10 upphöjt till 2, det vill jag gärna skriva till 100. För det betyder 10 gånger 10. Och 10 upphöjt till 3 betyder 10 gånger 10 gånger 10. Och det är 1000. Så nu kan vi börja lösa en ekvation som vanligt. Vi tar minus 100 på båda sidor. Vi har 9x är lika med 1000 minus 100 är 900. Vi delar med 9. Och x är lika med 100.